Varmt välkomna hit till Lysekils kyrka idag på den tredje söndagen i påsktiden. Temat idag är den gode heden. Har du tagit en psalmbok och vill följa med i texterna så finns de på sidan 1043. Dagens kollekt går till Sveriges kristna råd och vi tar också upp en kollekt i det lokala arbetet via vår Lysekils frikyrkoförsamling. Nu på tisdag så är det så att vi ska försöka få ihop ett antal biblar i en påse med ett litet kort som en liten hälsning. Det är så att någonting som heter Brevlådemissionen ska dela ut små biblar till människor eller till våra hushåll här i kommunen. Och det är ett gäng ungdomar från Tyskland som kommer vecka 17 och gör detta. Och nu på tisdag så är det meningen att vi ska hjälpa till att packa de här så att de kan dela ut dem sen. Och det är från klockan 15 och vi börjar på Utsikten. Så var gärna med i det om du kan. Du kan en stund så är det jättebra. Vi håller på till runt 9-tiden på kvällen. Så du kan komma däremellan någonstans och hjälpa till. Och så får man gemenskap och så också samtidigt. Och fika. Det är viktigt. Fika är ju viktigt. Eller hur? Så gör vi någonting roligt ihop också. Och på onsdag efter veckomässan så är det en samling som vi kallar för ny i församlingen. Du som känner att du är ganska ny i församlingen får gärna komma och träffas och höra lite grann om församlingens historia och vad som finns, hur vi tänker här i vår församling. Och ikväll klockan 16 är det temagudstjänst i Grundsund och Petrus Johansson är med och sjunger och spelar där. Och Linus är med och predikar. Vi har också söndagsskola idag. Det är Anna-Lena som håller i den. Och vi har kyrka för efteråt. Och vi har tre stycken tacksägelser. Kommer efter trosbekännelsen idag. Då ber vi för vår gudstjänst. Himmelske far, vi tackar dig för att du är här. Och tack för att vi får vara här och fira dig. Tack för att du är den gode heden. Och hjälp oss att lita på dig för att du är god. Kom med din heliga andes kraft och led oss närmare dig och ditt faders hjärta. Så vi kan förstå lite mer av hur god och hur stor du är. Kom med din frid och din ledning och vi överlämnar oss och den här gudstjänsten i dina händer. I Jesu namn. Amen.
Hjärtats Herre och Kung, var den krypa dit jag finns, källa för mitt liv, och du är min sång. Hjärtats Herre och Kung, låt mig gömma mig i dig, du har friköpt mig. Yeah.
Jesus, för att vi får samlas i ditt namn och lita till din godhet. Att du älskar och vill möta med oss. Att du bryr dig om oss oavsett hur det ser ut i våra liv just nu. Jag tackar dig för att din godhet och nåd är den plats där vi hör hemma. Och tack att du är här i den här kyrkan idag, precis som det är överallt i hela världen genom din ande, för att möta oss. Så hjälp oss här att öppna våra hjärtan för att inte missa det mötet. Vi förlitar oss på att du är god.
Från Psaltaren 23. Herren är min herde. Ingenting ska fattas mig. Han för mig i vall på gröna ängar. Han låter mig vila vid lugna vatten. Han ger mig ny kraft och leder mig på rätta vägar. Sitt namn till ära. Inte ens i den mörkaste dal fruktar jag något ont, till du är med mig. Din käpp och din stav gör mig trygg. Du dukar ett bord för mig i mina fienders åsyn. Du smörjer mitt huvud med olja och fyller min bägare till bredden. Din godhet och nåd ska följa mig varje dag i mitt liv. Och Herrens hus ska vara mitt hem så länge jag lever. Ja, vi har en Gud som är god, som är en god herde. Vi får komma inför honom och komma med våra sår, våra trasigheter, våra misslyckanden, våra fel och det som har blivit helt galet i våra liv. Vi får komma till honom och säga, så här ser det ut. Hjälp mig och befria mig, upprätta mig och läk mig, förlåt mig för det som har blivit fel. Så låt oss göra det frimodigt. Jag bekänner inför dig, helige Gud, att jag ofta och på många sätt har syndat med tankar, ord och gärningar. Tänk på mig i barmhärtighet och förlåt mig för Jesu Kristi skull vad jag har brutit. Herre, hör varje hjärtas tysta bekännelse. Jesu Guds sons blod renar oss från all synd. Detta litar jag på och vill ta emot förlåtelsen för Jesu Kristi skull. Och till dig som ber om dina synders förlåtelse säger jag på Jesu uppdrag. Dina synder är dig förlåtna. I Faderns och Sonens och den helige Andes namn. Amen. Käre Fader i himmelen, vi tackar dig för syndernas förlåtelse genom Jesus Kristus vår Herre. Då ska barnen som vill följa med till söndagsskola följa med Anna-Lena här. Hon kommer här. Så, och vi ber för söndagsskolan. Himmelske far, tack för barnen. Tack för söndagsskolans möjligheter. Och ber att du möter dem var och en där. Att de får din kraft och den ledning som de behöver för att se att du är en god far och en herde för dem också. Och vi överlämnar dem i dina händer i Jesu namn. Då ska vi föra dagens texter. Låt oss be. Barmhärtige Gud, som lät din son ge sitt liv för oss för att sedan uppstå, låt honom vara vår herde och leda oss genom kamp och fara till vila, glädje och ett evigt liv. I Kristi, den uppståndnes namn. Amen. Dagens gammaltestamentlig läsning är hämtad från Hesekiel kapitel 34. Så säger Herren Gud: jag ska själv ta hand om mina får och vårda dem. Som heden vårdar sig om sin jord när han har sina får omkring sig, de skingrade, så ska jag vårda mina får och rädda dem från de platser dit de skingrades den dag då moln och töcken rådde. Jag ska hämta dem från främmande länder och föra dem till deras eget land. På Israels berg, i dess dalar och bebodda trakter ska jag valla dem. På ett gott bete ska jag driva dem i vall. Deras ängar ska vara på Israels höga berg. Där ska de få komma till ro på härliga ängar. Saftigt bete
skall de finna på Israels berg. Jag ska själv valla mina får och låta dem komma till ro, säger Herren Gud. Jag ska leta efter de vilsegångna och hämta hem de bortsprungna. Jag ska förbinda de skadade, hjälpa de sjuka och se till de starka och välmående. Jag ska välja dem på det rätta sättet. Dagens epistel hämtas oss ifrån första Petrusbrevets andra kapitel, verserna 22 till och med 25. Kristus begick inte någon synd, och svek fanns inte i hans mun. Han svarade inte med skymford när han skymfades. Han svarade inte med hotelser när han fick lida. Han överlät sin sak åt honom som dömer rättvist. Våra synder bar han i sin egen kropp upp på träpålen, för att vi skulle dö bort från synden och leva för rättfärdigheten. Genom hans sår har ni blivit botade. Ni var som vilsegångna får, men nu har ni vänt tillbaka till era själars herde och vårdare. Så lyder Herrens ord. Gud, vi tackar dig. 472 sjunger vi. Upplyft era hjärtan till Gud och hör dagens heliga evangelium från Johannes evangeliet kapitel 10. Jesus sa: sannerligen jag säger er, den som inte går in i fårfållan genom grinden utan klättrar in på ett annat ställe, han är en tjuv och en rövare. Men den som går in genom grinden är fårens herde. För honom öppnar grindvakten och fåren hör hans röst, och han ropar på sina får med deras namn,
och förut dem. När han har släppt ut sina får går han före dem och fåren följer honom därför att de känner igen hans röst. Men en främling följer dem inte utan springer ifrån honom därför att de inte känner igen främmande röster. Denna bild använde Jesus när han talade till dem, men de förstod inte vad han menade. Sedan sa Jesus, sannerligen jag säger er, jag är grinden, inte fåren. Alla som har kommit före mig är tjuvar och rövare, men fåren har inte lyssnat till dem. Jag är grinden, den som går in genom mig ska bli räddad. Han ska gå in och han ska gå ut och han ska finna bete. Tjuven kommer bara för att stjäla, slakta och döda. Jag har kommit för att de ska ha liv och liv i överflöd. Så lyder det heliga evangeliet. Lovad vare du, Kristus. Varsågod och sitt. Den gode herden är ju som sagt temat idag. Och ja, vad är en herde för någonting? Vi har ju inte så mycket herdar i Sverige idag. Men en herde är ju en som för olika typer av djur på bete och är med ute på fälten. Enkelt förklarat. En herde är en som har en överblick och omsorg om får. Eller vad det nu kan vara för getter eller liknande. Är man i Etiopien så kan man ju se folk som går med sin boskap längs vägkanterna och liknande. Och det är ju lite grann, även om det är bara en ko eller ett får eller några få, så är ju också det ett herdeskap för det djuret. Bara som en bild. Och fåren, eller de andra djuren, de litar ju på sin herde. Därför att de vet att den där herden, han vet var gräset finns, var vatten finns och tar hand om mig. Och det är på det sättet som Gud vill vara för oss. Han vill vara en god herde. Men jämför det som jag läste i början på gudstjänsten från Psaltaren 23, om Herren är min herde. Gud är en god herde. Och det handlar också om då om fårens relation med herden. Att Gud vill ha en relation med oss var och en, där han kan få visa omsorg till oss. Tanken är att fåren givetvis ska känna igen herdens röst och finna det där betet som vi behöver för våra liv. Men känner vi igen Jesu röst då? Det kan vara svårt att höra hans röst, för det är mycket brus i vår värld. Och mycket brus och alla tyckanden och tänkanden som drar åt olika håll. Och hur ska vi få ordning på det här? Det är så många olika röster som ropar på oss. En hit, en dit, kom till mig, kom till den och så vidare. Så man kan ju fundera på, vad är det som håller på riktigt? Vad håller och vad är det som krackelerar? Det är liksom ytterligheter. Men vad håller? Det är en viktig fråga. Hur ska vi hitta det som är rätt? Det som är äkta? Det vi kan stå på? Ur kristet perspektiv så har vi bara ett att stå på. Det är Jesus själv. Han som är klippan. Han som är ordet. Och vi kan bara gå tillbaka till Bibeln. Det är ordet, det håller att stå på. Vi kan stå på ordet för att det är stabilt. Det håller genom tiderna. Guds ord är inte ett sånt som förändras under historiens gång, utan det står där det står. Och det är gott för oss, för då kan vi lita på det, att det håller. Vi kanske behöver ta och stanna upp ibland för en tid av analys och analysera alla de här rösterna som finns. Kanske till och med stänga av bruset ibland och bara koncentrera oss i en riktning. Våga söka ordet, söka Jesus, läsa i hans ord. Och som Hesekiel fick göra,
Han fick en bokrulle som han skulle äta upp. Tänk dig det, äta ordet. Ja, det är kanske det vi ska göra, äta ordet. Ja, vi kanske inte behöver äta upp den med bokstavligt talat, men äta av det bildligt talat. Därför att det som går in i oss, det går också ut ur oss. Hesekiel åt av ordet, Guds ord, det som Gud ville säga. Det kostade honom en del också, för att det var inte alltid populärt det han sa när han skulle profetera. Men han kunde ingenting annat. Den här follan som Jesus pratar om, man kan fundera på vad det kan vara. Det finns säkert olika tolkningar, men man skulle kunna tänka sig att follan, det är församlingen. En viloplats där vi får vara i fred. Grinden, det är då Jesus givetvis i det sammanhanget. Och så har vi de som klättrar in. Det är de där rösterna som kan vara skadliga för oss. Som vi dras bort från Jesus. Som Jesus uttrycker slaktar och dödar. Här behöver vi se upp vad som kommer in i församlingen. Vad är det som är från Gud och vad är det inte som är från Gud? För det är lätt att många olika röster kommer in och ja, men vi kan ju tänka så här eller tänka så här. Men stämmer det överens med det som står i ordet? Jesus säger att vi ska gå in genom honom. Han som är grinden. Därför är det han som räddar oss. Det är han som ger oss fint bete att äta. För han vill ge oss liv i överflöd. Inte bara så där lite lagom, utan ett liv i överflöd. Uppfatta inte det som att du ska bli mångmiljardär och dollarmiljardär. Det är inte det det handlar om, utan ett annat slags värde. Ett liv i överflöd i kommunikation med Gud, med Jesus. Där det du behöver för dagen blir till. Att Jesus är, att vår Herre är den gode herden. Det utmanar oss också att faktiskt lyssna på honom. För det är lätt att vi drar iväg. Vi är ju lite vilda utav oss, eller hur? Ibland. Att våga lita på Guds vilja och kanske då också avstå vår egen vilja. Därför att det Gud har tänkt som är gott ska bli verkligt i ditt och mitt liv. Därför att, som det antyds också i texten, att om vi hittar tillbaka till Jesus, då hittar vi också hem till våra själars herde och vårdare. Vi hittar rätt när vi håller oss nära Jesus. Även om det blåser och brusar i en förvirrad tid. För vi är i en förvirrad tid. Och det har vi egentligen varit sedan syndafallet. Så det är inget nytt under solen på det sättet. Men det kanske har blivit ännu mer röster. Jag menar, för 200 år sedan så fanns det inte internet till exempel. Det fanns inte för 50 år sedan heller. Men just alla dessa intryck som hela tiden kommer med influenser och influencers. Alla har någon åsikt om allting. Eller ingenting alls. Och man kan bli förvirrad. Det var någon som sa att om man tittar på varandra så blir vi förvirrade. Tittar vi på oss själva och speglar oss själva, då blir vi förtvivlade. Men om vi tittar på Jesus så blir vi förvandlade. Det är inte jag som har hittat på det. Jag tycker det var väldigt bra påhittat. Det ligger mycket i det där. Och att vara i en tid som är förvirrad, det är inte enkelt. Vi behöver våga söka Jesus. Leta i hans ord. Vad står det? Vad betyder det för oss idag? Och inte bortförklara saker. För det är väldigt lätt att till och med teologerna bortförklara saker. Ja, det kan inte stämma. Jesus gick inte på vatten till exempel, säger man. Det var det första jag fick höra när jag läste teologi. Den första föreläsningen hösten 90, det är länge sedan, säger professorn där. Ja, Jesus gick inte på vatten, utan det är bara en metafor, alltså ett uttryck för att någonting är gudomligt eller att Jesus skulle vara gudomlig.
tänkte jag. Om Jesus är gudomlig, då kan han väl gå på vatten. Eller? Annars är han ju inte gudomlig. Alltså, det är ju liksom ett dåligt självmål, tycker jag, att säga så. Att det är bara ett uttryck. För då undervärderar man Gud, egentligen. Det är inte kritik mot honom som person, utan tänket. För vi tror för lite, tror jag, ibland på vad Gud vill, vad han kan. Vi behöver våga lita på honom, därför att han är en god herde. Och när vi gör det, om vi vågar göra det, då tror jag det kan hända någonting som vi inte kan ana. Vi kan se människor bli förvandlade, för det är det som är målet. Att bli mer lik Jesus, inte bli Jesus utan mer lik Jesus. Därför att vi är Guds avbild. Och när vi upptäcker den hemligheten att vi är Guds avbild, men vi behöver hjälp för att bli mer, komma på rätt köl, då händer det någonting. Vi kommer stråla. En människa som möter Jesus, har mött Jesus på riktigt, det kan se i ögonen, det är någonting där. Det finns en glimt av någonting som inte fanns förut. Någonting är förvandlat. Och när den gode herden får föda oss, så får vi bli förvandlare. Vi blir det. Om vi äter ur hans, så att säga, fält som han visar på. Vi är inbjudna till detta och vi får inte glömma det, tror jag. Vi behöver upptäcka det här på nytt, kanske. Och en sak i förbönen idag är att kanske att upptäcka Jesus på nytt, eller för första gången. Hur god han är. Hur han vill förvandla oss och förse oss. För Gud är den som förser. Ett av Guds namn är... För Gud har ju flera olika namn. Eller olika beteckningar på sig. Som betyder lite olika saker. Och ett av de namnen handlar om att Gud förser. Och en god herde förser oss. Tror vi stannar där, för det är en tillräcklig utmaning att upptäcka honom på nytt. Amen. Låt oss stå upp och bekänna vår kristna tro. Vi tror på Gud Fader allsmäktig, himmelens och jordens skapare. Vi tror också på Jesus Kristus, hans enfödde son, vår Herre, vilken är avlad av den helige Ande, född av jungfrun Maria, pinad under Pontius Pilatus, korsfäst, död och begraven, nederstigen till dödsriket, på tredje dagen uppstånden igen ifrån de döda, uppstigen till himmelen, sittande på allsmäktig Gud Faders högra sida, därifrån igenkommande till att döma levande och döda. Vi tror också på den helige Ande, en helig allmänlig kyrka, det heliga samfund, syndernas förlåtelse, det dödas uppståndelse och ett evigt liv. Amen. Varsågod och sitt. Då blir vi påminna idag om vår dödlighet då följande medlemmar har avlidit. Nämligen den 31 mars. Jan-Erik Oskar Olausson. I en ålder av 76 år, 10 månader och 26 dagar. Den 4 april, Margit Vivian Birgitta Kaspersson. I en ålder av 66 år, 7 månader och 6 dagar. Och den 9 april, Signe Ketty Maj-Britt Karim. I en ålder av 97 år, 10 månader och 29 dagar. Herre, vi ber för dem som sörjer. Kom med din tröst och ditt ljus. Visa dem på att du är den gode herden som vill bära också när det är mörkt. I Jesu namn. Amen. Thank you.
Vi brukar ha förbön, som jag antydde, i våra gudstjänster, och Gunn-Britt ska säga någonting om det. Ja, jag ska inte säga så mycket idag, men vi har ju förbön som vanligt under gudstjänsten, och den är under nattvarden. Och idag så kommer Harry och Christer stå på den sidan och Britt-Marie och själv på den sidan. Och ni som har varit med, ni vet att vi också, ni som ser hemma, att det kommer upp ett telefonnummer där ni kan smsa ert bönämne, vad ni vill ha hjälp i bön med. Och jag vill dela någon som har, ska vi se så det kommer fram här, som har skickat in ett bönämne som vi har bett för efter gudstjänsten. Och den kvinna, hon skriver så här: har ett tacksägelseämne, fick förbön av er för min rygg som blivit bra. Ett annat tacksägelseämne är att jag fått tydlig vägledning vilken kristen gemenskap jag ska höra till. Tack för att ni stått med i bön för detta. Jag tycker det är en uppmuntran att Gud, han verkar också på det sättet, även fast vi inte ens träffas. Och jag tänker att det viktiga idag, det är det här att komma till Jesus. Och vi har blivit påminna om att vi längtar efter att komma till Jesus, men Jesus längtar också efter oss. Att vi ska komma till honom och öppna för honom. Och Jesus, du är välkommen med det som du har på ditt hjärta. Gud ser och vill hjälpa. Så välkommen till förbön. Då sjunger vi 728.
Upplyft era hjärtan till Gud. Låt oss tacka Gud vår Herre. Ja, sannerligen du ensam är värd vårt lov, allsmäktige Fader, helige Gud. Dig vill vi pris och välsigna genom Jesus Kristus, vår Herre. Honom har du uppväckt från de döda och så fött oss på nytt till ett levande hopp. Det gamla nu förgånget, den fallna skapelsen återlöst, och livet har trätt fram på nytt i honom. Därför strålar hela världen i påskens glädje, och därför sjunger vi din ära med alla dina trogna och förkunnar ditt lov utan ände. Ja, Herre, du är i sanning helig och all helighet källa. Sänd därför din helige ande att helga dessa gåvor av bröd och vin, så att de för oss blir vår Herre Jesu Kristi kropp och blod. Den natt han blev förrådd tog han ett bröd, tackade, bröt det och gav åt lärjungarna och sade: ta och ät, detta är min kropp som blir utgiven för er. Gör detta till min åminnelse. Likaså tog han bägaren, tackade och gav åt lärjungarna och sade: drick av den alla. Denna bägare är det nya förbundet genom mitt blod som blir utgjutet för många till syndernas förlåtelse. Så ofta ni dricker av den, gör det till min åminnelse. Därför firar vi detta trons mysterium. Din död förkunnar vi, Herre. Din uppståndelse bekänner vi till dess du kommer åter i härlighet. Och himmelske Fader, vi firar denna måltid till åminnelse av din sons död på korset och hans fullkomliga och eviga offer för världens synd och hans ärorika uppståndelse och himmelsfärd. I väntan på hans återkomst i härlighet frambär vi detta livets bröd och denna välsignelsens bägare och tackar dig för att vi får stå inför dig och tjäna dig. Tack Herre för att du är den gode herden. Tack för att vi får komma till dig med allt det som ligger på vårt hjärta. Vi ber Herre för dem som är sjuka bland oss. Vi ber om läkedom till ande, kropp och själ. Kom och förvandla omöjliga situationer. Vi ber Herre för dem som är ensamma. Kom med din kraft och ditt ljus till dem och hjälp dem att få gemenskap och hjälp oss att se varandra. Och ha blick för människor som är ensamma. Så vi kan få dra in dem i gemenskap. Vi ber Herre för vår omvärld med krig och konflikter. Israel och Palestina. Och nu Iran också. Och i Ukraina. Och många andra platser. Vi ber Herre om ditt ingripande. Vi ber om ödmjukhet och självbehärskning. Att hämndkulturen får punkteras. Vi ber Herre för ledare. Vi ber om vishet och förstånd. Vi ber Herre för vårt land, regering och riksdag. Vi ber om vishet och förstånd och goda beslut och
ärliga beslut som är av hjärtat, särskilt nu i veckan som kommer. Vi ber Herre att du griper in och leder så att din vilja sker. Så människor inte blir förstörda. Vi ber Herre för skola och vård, arbetsplatser, kommun och landsting. Vi ber om vishet och förstånd och goda beslut där också. Och vi ber Herre för vår församling, din kyrka, här på denna plats i Lysekil och ute i världen. Vi ber om din ledning så att din vilja sker. Hjälp oss att ha förtröstan och förtroende för dig och ditt ord så att det som du vill får bli verklighet i våra liv. Så människor kan få möta dig och få sina liv förvandlade av dig. Vi ber för vår vänförsamling i Chitego och i Tanzania. Vi ber om din ledning och ditt beskydd för dem. Hjälp oss att hjälpa dem med det vi kan och tack för att de ber för oss. Vi ber för de bönämnen som finns i korgen här på altaret. Ber att du är med där och leder och besvarar på det sätt som du vet är bäst. Vi ber också för brevlådemissionen och det arbete som ska utföras. Vi ber för de tyska ungdomar som kommer att du välsignar dem och beskyddar dem. Att de får dela ut biblarna i rätt brevlåda, att det får bli till nytta och glädje för människor som får dem. Herre, vi överlämnar oss i dina händer och tack för att vi får be till dig. Herre, sänd din heliga ande över hela ditt folk och låt alla som får del av Kristi kropp och blod förenas till ett. Så att vi i gemenskap med alla dina heliga kan lovsjunga och förhärliga dig genom Jesus Kristus, din son, vår Herre. Genom honom och med honom och i honom tillhör dig Gud Fader allsmäktig i den heliga andes enhet. All ära och härlighet från evighet till evighet. Amen. Och vi ber. Vår Fader, du som är i himlen, låt ditt namn bli helgat. Låt ditt rike komma. Låt din vilja ske på jorden så som i himlen. Ge oss idag det bröd vi behöver och förlåt oss våra skulder liksom vi har förlåtit dem som står i skuld till oss. Och utsätt oss inte för prövning utan rädda oss från det onda. Ditt är riket, din är makten och äran i evighet. Amen. Brödet som vi bryter är en delaktighet av Kristi kropp. Så är vi, fastän många, en enda kropp. Till alla får vi del av ett och samma bröd. Herrens frid vare med er. Hälsa gärna på varandra. Så allt är tillrätt. Välkomna fram och förbön er alltså på varsin sida här om ni vill det.
så stor är din trofasthet. Jesus, stor är din trofasthet. Alla dagar är du med. Stor är din trofasthet. Jesus, stor är din trofasthet. Jesus, stor är din trofasthet. Alla dagar är du Vi har tagit emot Herren Jesu Kristi kropp och blod. Han bevarar oss till evigt liv och låt oss gå i frid och tjäna honom med glädje. I Jesu namn. Amen. Låt oss tacka och be. O Gud, vi tackar dig som har givit oss att äta av det bröd som kommer ned från himlen och att dricka av välsignelsens bägare. Hjälp oss att troget förbli i Kristi gemenskap och förverkliga vår kallelse att vara jordens salt och världens ljus. Och låt oss med honom få leva till en evig tid. I Jesu namn. Amen. Stå upp och ta emot Herrens välsignelse. Herren välsigne dig och bevara dig. Herren låter sitt ansikte lysa över dig och vara dig nådig. Herren vänder sitt ansikte till dig och giver dig frid. I Faderns och Sonens och den heliga Andes namn. Då ska vi sjunga sista salmen 59. Vi står upp under den och efter det så är det kyrkaffe för den som vill. Och ni som kanske har pratat med mig iväg så får ni ha en bra dag ni också. Tack!